Tjena moss, alla dirtbag diggers, mitt i sommaren, mitt i allt goda. Mitt efter Stångebro och ja, vi får ju hoppas och hålla tummarna knall för Joakim Ljunggren. Att det inte blev några komplikationer. Han hade fått en bra smäll och det var lite problematik i nacken. Men vi håller våra tummar och tänker på honom, så tror jag att han känner av att kraften finns omkring honom från alla oss dirtbike diggers som verkligen vill att han ska ha det bra. Ja, och jag fortsätter min inlines nere på Malmös Copacabana, Ribersborg. Drar på asfalten där. Det var en strålande dag igår. Mycket sol och mycket folk och det joggades och det sprang och där var hundar och ungar och cyklar och inlines och rullskidor och allt mellan himmel och jord. Kanske lite mycket folk, så att det var lite fäktande med pinnarna där. De här långstavpinnarna. Ja, nu är det ju så att många har ju undrat, va? Och frågat, skulle du inte köra klassikern, Lennart? Jo, det var faktiskt meningen att jag skulle köra klassikern igen en sista gång 2017. Och det var ju liksom bestämt alltihopa. Körde ju tillsammans ganska mycket med en kille, lite yngre än mig, men som började för en del år sedan och har väl sagt också att hade det inte varit för dig, Lennart, så hade jag kanske slutat att köra enduro. Men jag har försökt att hjälpa honom och vi har varit på tävlingar tillsammans och både det ena och det andra. Men saker och ting händer ju och under nu resans gång i år när allting var bestämt. Jag hade ju köpt min VRZ, den här 250 Yamaha från 98, som jag skulle ha till de här tre loppen. Jag har kört två stack nu. Det är oregat och alltihopa, så den passar ju jätteroligt. Kan jag ha lite roligt, lite nostalgi och köra sista klassikern och köra med en gammal 98 VRZ Yamaha. Coolt! Ja, det var ju liksom klart att vi drar detta tillsammans och så gör vi det kul. Ja, det var klart. Här plötsligt kommer det ett sms och jag hatar sånt. Kvinnor som gör slut med sms eller män som gör slut med sms. Jag tror inte du är bra för mig, va? Så att jag slutar nu här. Ja, det kom ett sms från den här killen. Där han säger att jag fick ett riktigt bra erbjudande att åka till Gotland med Mr. XX. Så att vi kan inte åka tillsammans till Gotland. Nej, men vi hade ju bestämt detta ju, att vi skulle köra detta tillsammans, menar jag liksom då i tankarna, va. Och det var ett bra val och det har jag gjort det valet bra. Usch, säger jag bara. Alltså det är någonting som jag kräver av människor, det är ärlighet och uppriktighet. Att man säger till, att man är tydlig, att man inte springer och drar svansen mellan benen och lismar lite här och där och vänder kappan. Ja, nu blåser det bra där, va? Och då blåser det bra där. Och till sist så vet man ju varken in eller ut hur man ska agera, va? Jag tycker det är beklämmande att en vuxen människa kan göra så här, va? Och då tappar jag ju givetvis sugen för det här, va? För att tanken var ju att jag skulle köra med honom och kanske ge honom lite tips på vägen och så vidare hur han ska förhålla sig till de här, va? Nu hade han varit uppe på Stångebro och kört. Det gick väl, ja, jag tror han hade kört bättre om han hade fortsatt att vara med mig. Nu var det väl inte sådär, men han kom igenom i alla fall. Så han har väl första inteckningen i klassikerna. Och jag har ingen, men jag har ju 7, 6, 8 stycken sedan tidigare. Så jag får väl tänka på dem. Nu är det snart Gripen-dygnet och som vanligt så tycker jag det är jätteroligt att dela med mig, göra filmer, lägga tips, hojta, vara social, ordna och dona och greja och försöka dela med mig av allt det här. Jag har liksom kört med två hjul med motor sedan jag var 11 och det är alltså 53 år. Så att började med en liten mopedram med motor, de kallas för Husqvarna Florett. En sån här från 1957. Husebandslirare kallar vi det för. Men ja, jag tycker ju om det, va.
Och nu har vi ju ett lag med mig och Christer Stjernborg, mannen Paulsson och Patrik och Pontus. Och jag har inte lärt mig alla namnen på grabbarna, men vi är ett sjumannalag till Gripendygnet, vilket är jätteroligt. Jag tycker det är hur skojigt som helst. Jag lever för detta nu och frågor kommer upp. Och vi hade sett film hur slingan ser ut där uppe. Jag känner igen lite av det här. Va? Jag var ju där uppe under början på 2000-talet och körde ganska många sådana här resor, va? Ända tills att de la ner det 2005. Jätteroligt. Jag är ingen svår människa att göra med. Jag försöker att vara så flexibel jag kan överhuvudtaget, men givetvis så rockar jag liksom inte för mycket på mig. Den här XX som nu den här mannen ska köra ihop med, och körde väl ihop med nu på Stångabro, de är ju väck för mig, va? Jag vill inte ha med dem att göra. De har burit sig så ruskigt illa åt, så att det är avslutat det kapitlet. Har man inte mer råg i ryggen och höll på sig säd i pungen, va? Så får det faktiskt vara så. Så det var ju sagan om detta med klassikern 2017. Vi får se 2018 om hälsan är kvar och suget finns. Och, jag vet inte, Christer har ju inte kört detta, så vi kanske ska dra det 2018, han och jag. Mannen påsen. Ja, då var det måndag igen. Jag är bara till att tugga på och se glad ut. Jag jobbar på. Ni andra får, som inte jobbar, för att ha en hemskans bra semester. Vi hörs igen, va? Så take care. Yes. Och ärlighet, det var fan mig längst. Och så håller vi tummarna från Jocke. Ciao!